Hej allihopa och välkommen till en ny video. Ni kan ju prata, det hörs ju inte hit. Men yes, idag blir det då en alla mina julklappar video. Ja, jag tänkte helt enkelt att jag ska visa vad jag fick i julklapp. Alltså jag vet inte ifall folk ännu gör såna här videos och sådär, och jag vet inte. Alltså jag bara gör det för att jag tycker det är kul och en mysig video att göra. Och jag har inte direkt några andra videoidéer för tillfället. Så jag tänkte att jag kör i alla fall i år en till sån här video. Vi får se hur det blir nästa år ifall folk ens fortfarande gör sånt här. Men ja, jag gör då helt enkelt inte den här videon för att jag skryter eller något sånt. Utan jag tänkte bara en kul grej att få se. Och sådär. Okej, vi kan börja med det här. Alltså förra året så fick jag också ett par sån här glas. Fast då var det sån här rödvinsglas från Isala. Men alltså det här är så nice. Och det händer skulle jag så ha behövt typ när vi hade den här tjejkvällen. När vi lagade drinkarna. Alltså det är sån här cocktailglas typ. Nej men alltså, se hur fina. Nej men alltså wow. Ja, det här är verkligen hur nice som helst. Jag har då en hel låda här med såna. Men det är då 12 stycken, så det är 6 stycken sån här lådor med 2 stycken i, 2 pack. 6 tvåpack blir det, ja. Sen har jag här en kindertomte. Alltså, kinder är ju babe. Jag har faktiskt inte haft en julkalender i år, alltså jag vet. Vi brukar alltid ha en kinderkalender, så att här typ hela. Sen har jag fått en Ariana Grande parfym. Och den här har jag ju haft sen innan. Eller använt flera förpackningar redan. Men jag har bara haft 2 små. Så att nu är det nice med en stor. Och den här har jag talat om så många gånger. Den luktar verkligen hur gott som helst. Det här ser ju inte ut som en stor. Men det finns kanske inte stor. Jag brukar inte vara det som är i butiken alltid, någon sån här show. Ja. Det stämmer inte. Just det, det är ju sant det. Mm. Oh, thank you. Jättevarm. Lite glögg här också. Thank you. Oj, ser man ett mönster här? Också Itala här. Okej, men det är visst en stor jag har haft då alltid tidigare. Alltså jag undrar hur små det är 30 då. Men okej. Men yes, sen så har jag fått pengar från både mamma och morfar och min gudmor och gudfar. Och alltså det är ju hur nice som helst. Alltså det kan man köpa vad man vill. Man behöver alltid pengar. Sen så har jag fått av mamma och pappa en skrivbordsstol. Eller jag har inte fått den, men jag får välja en. Så det är verkligen hur nice som helst. Alltså min håller på, eller den jag har nu, så håller jag på att gå sönder hela tiden. Så det finns ju som du visar. Jag visade en vlogg redan tidigare. Så att. Och sen så har jag fått från brorsan. Så har han varit så söt och köpt 2 stycken sån här örhängen. Och alltså ni vet ju att jag har använt sån här hela tiden. Nej vänt, det här använder jag. Det har jag använt hela tiden. Så nu har jag 2 stycken olika, ett par med helvita bara och sen ett par med så här lite bling. Så alltså det är verkligen hur nice som helst. Ni vet ju att jag har som tappat bort sån här hela tiden. Och det är ju så lätt när det är så stora. Så att verkligen hur nice som helst. Sen av mina andra gummor och gudfar så har jag fått ett presentkort på bästaste Gina Tricot, alltså hur nice som helst. Sen så av mamma och pappa, eller mamma har köpt det här. Jag och brorsan fick båda pyjamas i hopp om att vi ska börja använda pyjamas. För att det är kanske lite sådär att vi typ använder ingenting. För det är som, alltså det är som så mycket könare. Så då har jag fått ett sån här pyjamas set. Oj, det här passar perfekt för mina naglar nu. Men ja, så då är det en långärma. Så står det som love där. Och sen är det långbyxor. Och det verkar jättemjukt och skönt ändå. Så riktigt nice. Och sen är det en sån här, ni vet, över ögonen. Love sleep står det här. Jag har aldrig någonsin använt en sån här. Men det är säkert bra på sommaren. Alltså, då är det ju alltid så himla ljust. Och sen så är det ett sån här linne. Alltså sån här älskar jag att sova i. Så att den här kommer jag definitivt använda mycket. Och sen dessutom så är det 2 stycken lager här. Så att det kan man
alltså bra, lite more protection här kanske. Mm, lite mer support. Så den. Och sen just till det där så fick jag också en shower gel. Det här är riktigt nice. Alltså nu har jag börjat använda, speciellt nu när jag liksom är ihop med Jonas, så jag får ju till han. Alltså eftersom han bor i Jakobstad så blir det ju att man är längre hos varann. Alltså som en hel helg, och då duschar man ju och shit. Så att alltså den här ska jag ju kunna ha hos han typ hela tiden, för att jag tar ju alltid med dit. Så att alltså jag behöver alltid sån här take away shower gel grej. Så det här var jättebra. Det är från Dermosil och doften. Doft av bär och frukter för en bra start på dagen. Så det passar ju ihop med det här pyjamasgrejen. Sen så har jag också fått en sån här Toblerone. Alltid nice med choklad. Ja, så det är sån här vit choklad. Och sen har jag också, om vi fortsätter på chokladspåret. Så då har jag fått av mamma och morfar en sån här, vad heter det? Konfettiask. Konfettask. Ja, konfetti. Konfetta. Ja, jag vet inte. Chokladpraliner i alla fall. Så jättenice. Det är mycket choklad, men det är bra. Det ska vara mycket choklad. Som glögg också, det ska det vara mycket av. Jag visade ju tidigare att jag har fått sån här glas då. Men vi fortsätter på så här heminredning. Eller, ja, heminredning, hemprylar och sånt där. Så, alltså det är typ det jag har önskat. För att alltså jag har verkligen börjat gilla sånt. Eller alltså jag vill ha sånt. För att, så speciellt nu när Ellen har flyttat typ i stort sett hemifrån. Så då, alltså jag vet inte, man inser bara hur mycket man behöver och vill ha. Och det är ju bra att börja i förtid. Jag vet ju som inte när jag ska flytta hemifrån och sådär, men det är ju bättre att börja långt på förhand. Så blir det inte så dyrt sen i slutändan. Men så då har jag helt enkelt fått en sån här från Marimekko. Så det är då en sån här skål. Så man kan typ ha sallad i, man kan ha potatis, franskisar, potatisgratäng. Ja, alltså man kan ju ha vad som helst i den här. Så det är verkligen hur nice som helst med såna här skålar. Det är ju verkligen inte billigast om man säger så. Ja, just det. Sen har jag också fått, nu mitt i heminredningsgrejerna typ, så har jag fått också pengar från Fammo och Faffa. Så återigen, hur nice som helst behövs alltid. Som typ, till exempel, jag önskar mig ingenting till julklapp. Det är just att när man ska önska sig någonting så vet man inte alls. I alla fall inte jag. Men sen så typ när man är ute i stan så hittar man saker man ska vilja ha. Så det är så bra ändå med pengar, för att då kan man ju köpa det sen när man en gång skulle hitta något. Men sen så har jag fått också en sån här. Alltså, hur nice. Och den här hade, tror jag, ett sån här mönster. Ja. Jag tror inte att man kan se det på kameran. Eller? Där kanske man ser. Alltså ni ser att det är lite sådär. Jag vet inte. Hur det mönstrar här, jag vet inte. Jo, men det är såhär som blomma typ. Alltså den här var verkligen shitfin. Från Pentik då. Och sen så var det sån här servetter. Alltså hur nice som helst. Så den här är ju riktigt bra. Typ till exempel om man ska ha typ. Vad ska man ha på det? Typ någon paj eller? Jag vet inte. Alltså, alltså jag tror alla fattar vad man ska ha i sån här. Redan. Och sen till sist av såna här heminredningsgrejer, ja, så har vi det här. Och alltså ni ser, oj, hej, ni ser hur nice såna här knivar. Alltså verkligen jättebra. Den är från, eller de är från Orrefors järnverk. Och de var som så här riktigt, alltså skarpa. Nej, men alltså verkligen så här riktigt clean. Så det är som typ en vanlig kniv, eller den där jag visar upp just. Sen är det som en köttkniv här i mitten, och sen är det som en brödkniv i slutet. Ja, ni kanske ser så. Så verkligen jättenice. Alltså jag vet inte, alltså jag älskar verkligen sån här, att få sånt här. Alltså det är helt sjukt. Okej, och sen till sist, men verkligen inte minsta paket, så har vi min älskade pojkvän. Han sa att han skulle köpa en present, men om han kallar det här för en present, då vet jag inte riktigt. Så först kan vi börja med att jag fick en sån här jättegullig hoppari. Och den är som så här stor också. Vänta, jag ska se. Ja, det är storlek M. Jag tror han gjorde med flit.
Jag tror inte han tror att jag har M. Nej, men alltså han vet i alla fall att jag älskar såna här stora hoppari. Som ni vet min, den här Shawn Mendes hopparin. Alltså jag älskar den så himla mycket för den är så stor. Så då har jag fått en sån här hoppari. Och ganska kul att jag har köpt också han en hoppari. Vi tänkt samma. Men ja, alltså det här var ju också jättekul. Och alltså tänk när mitt hår är så här. Den här färgen. Då kommer det vara hur snyggt som helst. För nu är det lite så här knasig färg här. Men ja, alltså den här, oh my god, jag ska ha på mig. Alltså jag tänker byta om till den nu direkt efter. Sen så fick jag också såna här handdukar. Är det en handduk eller två? Ja, det är typ en stor handduk och sen är det en sån här handduk i lilla my. Ja men riktigt, riktigt cute. Så den här. Sen så har jag också fått ett sån här. Då först i det här lilla kittet här så fick jag sån här. Alltså en sån här rulle. Jag vet i alla fall att Nattid har lagt in i kylskåpet och typ håller på så här rullar och tycker typ att det är jätteskönt. Så jag gissar att det är något sånt. Jag menar alltså jag vet i alla fall att det är bara som så här nice för ansiktet att hålla på med. Den här stenen vet jag inte riktigt. Kanske den är något så här liknande att man bara håller så. Jag tror inte det finns någon beskrivning. Men den och jag har sett lite hans tanke här. Eller det verkar vara lite så här spa-kit-ish. För att här får jag 4 stycken ansiktsmasker också. En anti-jetlag sheet mask. Ja, så det är då en sån här. Ni ser en sån. Jag har faktiskt aldrig använt en sån här. Så det blir jättekul. Den här var från OK. Och sen så... Här är en från Lumene. En moisturizing sheet mask. Och det är också typ samma. Jag tror det är en sån där. Och sen har vi en från Pulpe de Vie. Alltså det är så många olika. Här är typ, varifrån är den här kanske? Den här är från Korea. Den här är liksom från Finland. Den här är från Frankrike. Och det här är också en sån där tygmask. Och sen ännu en från Lumene också. Ja, men så det här ska bli jättekul att testa. Alltså, jag älskar ju att hålla på med sånt här ändå. Nog för att jag inte gör det ofta, men alltså det är kul när man gör det för annars skull. För det måste jag testa någon gång med han. För jag tvingar på en typ ansiktsmasker. Och sen så fick jag också en sån här body milk från Biotherm. Nej, men alltså gud. Och sen var det inte slut där. Sen har jag fått från Kulta Yoshi också. Få örhängen här. Jag tror inte man ser så jättebra. Ni ser här. Nej men alltså hur nice som helst. Ja men alltså jag kan bara säga. Alltså gud hur fina personer är inte jag omringade av. Nej men alltså wow. Alltså jag har det så himla bra. Och det är så turnust att alla i alla fall i min släkt eller som jag känner så mår bra. Ingen är sjuk eller någonting. Alltså nyst är man så himla tacksam över det. Ja, det är jättejobbigt nu när man inte... Alltså det var så konstigt att inte kunna liksom krama mamma och morfar och sådär. Alltså det är konstiga tider också att vi liksom firar jul bara familjen. Men det funkar det också och så länge ingen liksom blir sjuk så är det är liksom huvudsaken. Så jag är så himla tacksam över allt jag har fått. Och som sagt, jag har inte önskat mig någonting. Så att, alltså, nä. Men jag hoppas att ni alla har haft en riktigt, riktigt god jul. Ändå, trots omständigheterna och ni som inte firar jul eller tycker om jul. Hoppas ni ändå har haft det helt okej. Och ändå fått ha en mysig dag. Hoppas ni har fått snö i alla fall. För på vissa ställen som Jakobsar har de haft snö. Här har vi inte haft snö. Så att, det, jag hoppas... I alla fall ni har fått se snö. Men yes, så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video som blir min julaftonvlogg. Så yes, men god jul och så får ni ha det så jättebra.